För att överleva och kunna hantera den här oväntade situationen som har varit nu med pandemin så har ju många företag behövt ställa om hur man arbetar och hur man organiserar sig. Så att man har digitaliserat sig och man har också kanske lyckats transformera sig på ett agilt sätt för att få ner mandat och beslutsförmågan i organisationen. Och då har man troligtvis sett mycket snabbare resultat i organisationen, kanske mer större leveransförmåga och högre kvalitet. Den största utmaningen för våra kunder just nu, det är nog hur man kan bibehålla det här. Hur man kan sluta med det gamla och möjliggöra det nya. Och där är det förstås ofta väldigt mycket kring budgetering och HR-processerna som spelar in. Och hur vi kan få den här möjligheten att faktiskt få mer flexibelt och snabbrörligt arbetssätt och styrsätt i organisationen. De som kommer lyckas bäst framåt, det är de som kan ställa om och få en agil ledning och styrning i organisationen. Och det hjälper vi företag med att göra. Så vi på Dendy People coachar, utbildar, rådgivare till ledningsgrupper och jobbar över hela organisationen med teamen och bygger upp nya processer och arbetssätt som stöttar det agila. Och med vår breda erfarenhet från olika typer av företag i olika sammanhang så kan vi hjälpa dem att nå de resultaten de vill nå mycket fortare. Det är jätteviktigt för HR idag att kunna vara med och bidra i en agil transformation. Kanske vara med och leda den här transformationen. Det kommer jag prata om i min presentation. Hur performance management, hur förändring kan ske på ett agilt sätt. Hur man kan förändra rekryteringsprocesser och alla de delarna av ledningsfilosofin som man kanske har i organisationen. Som HR äger och behöver förvalta och utveckla och jobba tillsammans med medarbetarna för att göra. Det kommer jag prata om.